Okej, okay, it's on. It's on. Där är bron. Nu är vi i juliga Norrland. Norrland, norra Sverige. Här är en sjö, eller en å. Bred å. Där är en väg. Och där är hus. Och här är en tur. Jag börjar typ prata norrländsk när jag varit här. Jag börjar prata mer stockholmska. Nej, men typ södersverige. Västmanländska. Ja, precis. På torsdag ska jag åka till Stockholm. No. Sveriges huvudstad. Sveriges huvudstad. Ska jag träffa kungen. Jag ska... Nej, han vill inte träffa mig. We've never done a vlog before, so... Precis. Don't judge. Mm-hmm. And we are in the beautiful north of Sweden. Vadå, där kommer en ren. Va? Jag trodde det var så jävligt. Oh my god. Vad? Oh my god, okej, solen var i vägen. Men vad? Det är typ en äckelkryp. Okej, vi står typ under en bro. Fett random, men vi hittar inget annat. Vi måste ha bra ljus. Ja. Och inte så mycket vind. Det blåser så fan här i någon. Nu ska jag ta en lång och nu ska jag... Men jag stannar. We got a badass over here. Woop woop, jag ska. Okej, okay, jag kan inte det där. Men ja, men vad heter hon? Vad heter hon igen? Estelle. Ord! Mat! Jag ska. Ord! Kan man sitta här tror du? Det kommer bra. Det står precis med här. Fekvalla. Köpte rösta. Spontant. Bra. Utan att planera. Jag som är awesome. Ah, awesome! Awesome! No, but like kissy. Och Dennis M, han är ju fett awesome. Ja, han är sjukt grym. Awesome. Ah, awesome. Awesome. No, but love you Dennis M. Så shout out till honom. Nu kommer en hund. Oh my god, det kommer någon. Okej. Okay. Okay. Oh my god, ett bi här inne. Agera normalt, vi står bara här. Okej, okay, agera normalt. Det är inget kompis här. Okej, vi stannar. Jag ska ju köpa marsen. Och jag vill ha ett marsvin eller typ en mus. Det är så här miniråtta. Eller typ så här, vad heter det, hamster. En fick typ skabb. Och sen dog den, sen vet jag inte om jag kommer ihåg. Och sen den fjärde typ fick maskar, så var julafästing så dog den. Ja. Om du ska spy där så får du gå någon annanstans. Ta bort det! Men det går. Fiken! Okej. Okay. Jag kan kolla. Nej men alltså när jag stod här och spelade. Ja. Alltså. You're stupid. X-Factor is coming to Sweden. Vi länkar dem här ner. Nu känner man sig som en riktig youtuber. Are you gonna fix this or not? Vi ska väl klippa och kutta. Minne, manne, månne. Minne, manne, månne. Minne, manne, månne. Minne, manne, månne. Minne, manne. Jag vet! Vi gör det musikal om det hela! Minne, manne, månne, manne, minne, manne, manne, minne, manne, manne. Men Lasse är jättesöt. Aj! Jag tror man kan klättra upp det. Man kan ju på den där. Haggig, buskig, brot. Om jag kommer upp här, om jag ramlar ner där, då får du min mobil igen. Det är skönt! Säger jag hejdå från oss. Eller? Okej, okay, hejdå. Vänta, håll on. Goodbye, bitches. Hejdå! Bye, bitches! Jag ska höra. Hejdå. Hejdå. We love you! Hallå! Sweden loves you! Vänta, nu måste jag hitta en. Hejdå! Hejdå, världen! Sverige älskar er! Jag står helt svart redan.